Hultbruk var egentligen utbildad som grafisk designer. Men som 25-åring så blev hon inbjudad till konstavdelningen på Arabias fabrik. Där fick hon arbeta helt fritt med sitt konstnärligt arbete. Hon utvecklade olika tekniker med keramik. Och här i det här konstverket så ser vi hur keramiska verket har gjorts i form. På det här sättet så blir det som en relief. På ett sätt så visar det här konstverket tidiga arbete som Rotbruk gjorde med olika berättelser, historier från hennes vardag och också från konsthistoria som Madonna-temat här. Men i bakgrunden så ser vi sån här kakelform som visar kanske ett ögonblick till vad som kommer att ske efteråt. Från 50-talet framåt så började Rotbruk arbeta med olika små keramiska bitar som utgör det helheter, stora abstrakta konstverk.